Hej alla och välkomna till en ny video. Idag pratar jag äntligen. Idag ska jag prata lite om kanalens framtid för att det kommer hända lite saker. Som ni vet så, om ni sett det i videoklippet, så har jag en trailer på Handflickan som ska vara en liten serie på min kanal. Den kommer typ innehålla 5-4 avsnitt. Så den kommer inte bli så där jättelång, men det är en liten miniserie och jag tycker det ska bli kul. Och den kommer då den 1 juni. Om ni inte har sett den så länkar jag den i beskrivningen. Och så, varför den kommer 1 juni och inte tidigare är för att, som sagt, det kommer hända lite. Innan vi börjar med resten så vill jag bara påpeka att jag inte kommer sluta med Vampyrets hemlighet. Men jag kommer få, eller antagligen få, fraps efter det. På min födelsedag som är på söndag faktiskt. Och det kommer bli jättekul. Eller jag ska inte förstå förväntningar, men i alla fall, ifall jag får den så väntar jag. Och ja, och det är därför jag väntar. För att liksom, jag måste hinna spela in avsnitt. Kanske 2 avsnitt. Inte alla då. Bara så att ni vet det. Och det kommer hända lite ytterligare ändringar på kanalen. Jag ska försöka lägga upp 2 videos i veckan nu istället för 1. Och så kanske, det kan, vem vet, det kanske blir 3 videos. Ja, jag vet inte. Men vi får antagligen se det. Men det var lite det jag ville berätta. Så jag tycker att ni ska följa min syster. Jag länkar hennes video i beskrivningen. Så ses vi. Hej då!